kan gå mot precis vem som helst. Som helst. Så vad säger du, Lady Dolores? Och om vi ska få lite motståndare hit för Monster Hunter Rage? Vi har ett mycket bra motstånd som väntar, så var inte orolig för det. Det är alltså Harley som ska gå en match själv här. Det ser ju glad ut, Mr. Pay-per-view. Lady Dolores. Ska vi se om hon kan hitta. Stjärnbarn här. Vi ska få se då, vad som händer. Från bakgatorna i Bogota. Tillsammans med sin lillebror så skapar han det papperslösa tag-teamet Los Clasicos! Ja, vi välkomnar Los Clasicos till trädgården. Nej, Trent. Tystna. Du välkomnar Mr. Pay-per-view. Vem? Fan, är det här för någonting? Jag har ingen aning. Nästa land slaktar. Los Clasicos! Det är alltså två mot en. Caliente! Ska vi ta det lite lugnt här nu då? Ja, Harley Rage, din stora kloss här. Kommer han ha en chans mot de här två? Monstret, Harley Rage. Monstret, Harley Rage. Ja, men han möter i alla fall två stycken motståndare från Colombia. Om det är 2, 10 eller 20 betyder ingenting för han har monstret Harley Rage. Han kommer krossa dem. Han kommer vinna här ikväll. Han kommer gå härifrån tillbaka till Empire State. Empire State. Precis. Ja, du kan få utveckla det där lite senare. Sätt igång matchen nu då. Jag har byggt upp ett imperie här, Trent. Monster of Harley Rage. Oh. Titta där. Muskelmannen. Ja, det är stort. Steinbolt. Tyst där, Trent. Det är jag som pratar nu. Ja, titta där. Ja, nu får du prata. Oh, tack så hemskt mycket. Peta honom i ögat. Det ska väl inte ett monster behöva göra. Oh! Ja, stark är han, Harley Rage. Om Kalito kanske skulle försöka tagga där. Men jag tror att hans brorsa egentligen inte vill tagga. Oj, han blir intaggad i alla fall. Oh, Harley Rage, monster, Harley Rage. Vilket team, Steinbolt. Harley Rage. Typ exemplar på en Apex Predator. Han tar det han vill ha och han äter upp det. Jag vill verkligen hoppas att Harley Rage inte gör som Steinbock säger här nu. Han såg ljuset, Trent. Han sa, Mr. Pay-per-view, ge mig det jag vill ha. Han sa, Harley Rage, hos oss, hos The Empire State, är du en fri man. Du gör precis som du vill. Ja, jag skulle hellre vilja säga att han har sålt sin själ till djävulen. Djävulen sitter precis bredvid mig just nu. Jag förstår inte ens hur det är tillåtet. Vad har du gjort med Bruno? Han har inte sålt någonting. Han har köpt sin frihet, Trent. Han har köpt sin frihet? Ja. Ja, just det. Han är inte längre en slav av publiken. Han är en fri man. Ja, det där kan vi diskutera till döddagar. Nej. Det går inte att diskutera, Trent. Mr. Pay-per-view har rätt. Oh, titta där. En leg drop. Ja, men titta. Kalito, ja. Vem är det som är Kalito? Det är den lille. Och Carl, den annan då? Det är Carlos. Så Carlos är Kalito? Typ ungefär. Det är svårt att förklara det på danska. Du pratar ju svenska, Trent. Mm, precis. Hur lätt som helst.
body slam, tungt, och ja, Carlito ger sig inte. Men som snabbt säger, ut. Tysta nu, Trent, som jag säger, han är en fri man. Steinborn står bakom mig, jag sitter här. Vi är inte ringside. Han förklarar sig själv. För att han kan, Trent. För att han kan. Ja, han kan. Ja, tycker jag. Titta där. Ref, få ut dem. Oh! Det är olagligt det där. Få ut dem. Ja, det är Colons. Ja, det är den här double dropkick. Ja, men de har fem sekunder på sig i alla fall. Vi har en täckning. Ali ligger nere. Det där var ju 50, Trent. Det är så svårt att räkna på danska. Ja, vi har en tag nu i alla fall, och ja, men ser man på, Holly Rage är skakad. Åh, oj, den där vill man ju inte ha i nya. Som gör något, det är olagligt det här, Trent. Nej, det här är riktigt roligt. Kanske inte riktigt lika roligt. Nej, det där är roligt. Det där är roligt. Ja, jag förstår inte på dansk humor. Oj, oj, oj. Titta på honom. Oh, Holly Rage, vad ska han göra? Oj, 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 han lägger upp båda! Titta där, Trent! Jag får ju hålla med pay-per-view, det är Monster fantastiskt. Monster Holly Rage! En dubbel Samoan drop, och han täcker båda. Nej. Nej, men där ska han ju låta dem ligga. Steinball gillar det också. Han plockar bara upp dem. Är det en dubbel choke slam? Dubbel choke slam, Trent. Två, tre. Monster and Holly Rage. The Empire State. Vad skönt, tänker jag säga. Inte att matchen är över, men nu går i alla fall Mr. Pay-per-view härifrån, och det kan jag tycka är riktigt trevligt. Men vilket monster han är, Holly Rage. Det är helt otroligt. Han lekte med Colons. Los Clásicos. Ja, det är inte mycket kvar av de stackars colombianerna. Ja, ny taktik nästa gång, Lady Dolores. Vi får nog skicka in lite mer beprövade brottare mot Holly Rage. Och där går de. Empire State. Mr. Pay-per-view Steinbolt och Holly Rage. Han är, jag håller med, han är väldigt bra. Men en riktig Judas också, det ska han veta. Låt bli henne där! Det vågar man ju säga nu när man sitter här borta i alla fall.